kunna till en ny video på min kanal. Idag ska vi duscha Ellen för att hon har några jättekonstiga saker i sitt hår, eller alltså i pälsen då. Och kam och balsam. För att vi passade ju såklart Ellen och de glömde schampot hemma. Okej, han börjar leka lite med Ellen, men vi sätter in henne i duschen nu. Och vi börjar med att skölja av henne helt enkelt. Och nu är det dags för balsam som Hanna nu ska visa. Så att ja. Och vi börjar med att tvåla in henne, alltså inne på alla ställen och där hon har med skiten. Och nu sköljer vi av det. Och det är alltid jätteviktigt att kolla så att det är rätt värme, så att det inte är för varmt eller att det är för kallt. Sen är Hanna redo för att vi ska börja torka henne och samtidigt sköljer jag av henne. Så noga som det bara går. Och nu kör vi lite teamwork. Men ja. Teamwork funkar inte alltid så jättebra. Jag blev helt dyngsur och jag var redan jättedyngsur om mina fötter. Men nu torkar vi Ellen så att hon blir liksom torr. Och vi försöker torka henne så noga som möjligt med alltså handdukar. Och sen så torkar vi henne så mycket det bara går helt enkelt. Okej, nu brukar vi ta fram fönen och föna så att hon blir torr. Det var allt för denna videon och nu sticker hon. I alla fall det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den här videon så ses vi nästa. Puss, puss, hejdå!